gör det. Hörru du, det var något mer trolleri, va? Ja. Lite större. För det är ju så här, vi trollkarlar, vi är ju ganska hemlighetsfulla. Egentligen ska vara med i en magisk cirkel för att få lära sig trolleri. Mm. Jag tänkte att du har varit med helt magiskt. Så ja, du är lite initierad. Lite. Ja. Så att om du bara ställer så här, som jag, så ska du få göra likadant. Håll fram vänster hand. Så. Så? Ja, så ska du få lite mer det här. Ja. Så. Du ska få hålla i någonting nämligen. Okay. Du ser väldigt spänd ut. Jag är spänd. Ja, för du vet vad som... Du håller i den bara så. Mm. Mm. Lite röd fin. Och så kan du kolla ut mot tv-tittarna. Mm. Se lite glad eller... Naturligt. Ingår det? Ja, absolut. Så gör du bara likadant som jag. Med högen? Ja. Mm. Visa handen så. Och så stoppar du ner duken inuti. Okej. Okay. Så. Hela vägen. Alltihopa. Alltihopa. Ja. Det man behöver känna är att man behöver en sån. Trollstav. Och så gör du bara en liten magisk gest. Typ sådär på din hand. Så vinklar du upp handen. Vinklar upp handen så. Och visar att duken har blivit ett ägg. Va? Det är ju grymt. Nu är det bättre om man haft en publik att kunna applådera. Vet du varför du var så bra? Nej. Många amatörer, de visar liksom fel sida. Ja, just det. Och då blir det inte lika effektfullt. Du avslöjade nu till. Ja, om du tar förbjudet. Om du tar ägget. Ja. Det måste tänka på mycket. Att om det så att man skulle råka visa det ihåliga plastägget så här. Ja. Så, det är ju inte bra för publiken. Nej. För då ser de själva hemligheten. Ja. Men om det så att man skulle råka göra det. Mm. Då gör en lite magisk formel så. En liten gest, gör så. Ja, okej. Okay. Och så tar du hålet. Och så stoppar du fickan. Okay. Och så visar du ägget från alla håll och kanter. Visa ägget från alla håll och kanter. Strålande. Och så tar du den. Okay. Och nu har vi kommit fram till själva finalen. Håll fram ägget så. Kommer du ihåg det här ihåliga ägget som du höll i från början? Ja, just det. Ja. Det är betydligt tyngre nu, va? Ja, det här är tyngre. Ja. Ska jag blåsa? Dags för final. Jag också. Jättegärna. Ja, med högen. Oj. Mycket bra jobbat. Du ska få lite servett också. Tack. Fantastiskt. Trodde ni det här om mig? Vad bra du var. Det gjorde inte jag, kan jag säga.